Åskan har slagit ner 3 gånger väldigt nära båten senaste tiden som vi har varit här. Och det här har gjort oss lite oroliga. Men då är jag väldigt tacksam för dig, Niklas, som är en liten uppfinnarjocke ombord. Nu när vi befinner oss i Panama, ett av världens värsta åskområden, så dök oron upp igen. Och nu har vi spånat och hittat en lösning som vi också har installerat. Så häng med i det här avsnittet så får ni se hela den lösningen och hur vi presenterar den. Men även hur vi går runt i Panama City och har lite varierade intryck av staden faktiskt. Och även hur vi provianterar och förbereder oss för den största och längsta seglingen hittills för oss att segla över Stilla havet. Ja, när vi hade gått igenom Panamakanalen så gick vi land lite och utforskade. Och det är alltid spännande när man kommer till en ny plats och vi såg ju väldigt många nya djur. Ja, men absolut. Var det först en tvättbjörn, va? Ja, sen 2 tvättbjörnar. Och sen så fick vi tips om att uppe i ett träd så fanns det sengångare. Så vi strosade vidare och kollade på dem. De var lite svåra att se. Ja, och kanske inte spännande eftersom att de gör inte så mycket. De hänger där. Bara väldigt tråkiga och slöa. Ja, 15 meter upp i luften i ett träd, så det var inte så mycket att se. Men ungarna fick se det i alla fall och de tyckte det var roligt. Alltid kul med någonting nytt. Sen har vi ju ett par ganska speciella fågelarter här. Bland annat pelikanen då. Som är rätt festlig. För den störtdyker ner i vattnet och liksom skopar in fisken i sin näbb. Och där har man ju såklart hört talas om. Men det är rätt udda när man helt plötsligt tror att någon har ramlat i vattnet. För det är en stor fågel. Och den håller på så här bara någon meter från båten. Så att det är ju var och varannan dag som vi ser de här festligheterna. Letar han efter mat, tror ni? Ja, han äter någonting. Tvättbjörnar brukar äta i soptunnan. Där, han gräver fram någonting. Men han är väl välkommen till typ vad som helst. Men äter i soptunnan. Hej på dig! Inte gå för nära kanske. Från masten. Eller får nog bara. Han är krabbor kanske, eller? Han har ganska långa... Han har som fingrar, såg ni det? Nu är vi på sengångsjakt. Ja, det finns i det här trädet. Vi ser vem som först ser den av våra myror i tåget. Och pretty fire ants. Det är inte eldmyror, va? Jag vet inte. Hur ser de ut? Ja, Experten. här har jag sett. Ingen aning, men de är stora som 24 timmars myror. Vi strosar runt lite och första gången så går vi till fots och Erik ser en mobilkran. Han är ju väldigt fascinerad av alla typer av fordon. Och vi passar ju på här då, vi som hemskolande föräldrar, att även blanda in lite skola i allting. Så han får ju räkna hur många däck den har. Ja, och man kan konstatera att hans Lego-mobilkran har betydligt fler däck eller hjul då än den här riktiga pjäsen. Så då får vi in lite jämförelse och sånt som han faktiskt sysslar med nu i sin mattebok. Så det är ju perfekt. Mm. After
Är det ungefär en sån kran som du har i Lego? Ja. Ja, härligt. Min kran har ju en 16 hjul och den där har ju bara, har inte 16 hjul. Nej. Tror jag. Nej, just det. Hur många hjul har den då? En, två, tre, 6. Ja, den har nog 4 hjul, men det var 2 reservdäck också. Vi går vidare till lekparken, men det är ju väldigt, väldigt varmt när vi är ute och rör på oss mitt på dagen. Så att, det blir en kort vända i närområdet, men ändå har utforskat lite och sett hur det ser ut. Vi är ju ständigt på jakt efter ställen där vi kan fylla på vårt utrustningsförråd. Och när vi har kommit fram nu då och satt oss till rätta i Panama City här så inser vi att vi ska försöka få tag på en massa grejer till innan vi korsar Stilla havet. Eftersom att det kan vara ganska svårt att få tag på dem på andra sidan. Och däribland kanske först och främst en ny autopilot som vi ska ha så att säga, liggandes ombord utifall att olyckan är framme. Ja, och vi har ju sett på kartan att det finns 4 chandlerier här i närområdet. Så vi går ju utforska dem, men ganska snabbt så inser vi att det liksom inte är så bra utbud på de här. Nej, här i Panama så finns det inte så många segelbåtsägare som verkar vistas här och bo här. Utan det är mest vi som transiterar förbi bara. Så det har fått effekten att alla båttillbehörsbutiker de fokuserar mest på större motorbåtar. Så länge som vi så att säga behöver utrustning som även finns på motorbåtar så går det bra. Men så fort som vi ska ha segelbåtsprylar så stöter vi på patrull. Men vi har då letat oss runt ändå och tagit en Uber, en taxi, ganska mycket runt om i stan. Väldigt smidigt och väldigt billigt. Det funkar bra med Uber. Ja, verkligen. Och vi fick ju rådet att ta Uber överallt dit vi skulle. Så efter vårt besök hos autopilotshandlaren så tänkte vi att vi ska nästa båttillbehörsbutik ligger bara 500 meter bort, några kvarter sådär. Så vi går. Det är kul att se saker också. Vi vill ju gärna utforska. Det var inte så kul, va? Nej, det var lite väl mycket utforskande. Barnen var ganska chockade över allt vi såg. Allt från att personer stod och duschade i regnvattnet mitt på gatan. Vi passerade ett par riktigt fattiga kvarter med mycket uteliggare och droganvändning och misär. Ja. Så. Och vi var ju liksom lite, jag ville inte ha fram med telefonen så mycket för att se vart vi skulle gå, för det är också stöldbegärligt. Och det sa ju mannen till mig sen på den här marinaffären som vi kom till. När jag tog upp telefonen och beställde en Uber så sa han bara ta ner den fort, liksom. Du får visa den inte att du har en telefon. Så att ganska tuffa kvarter, så efter det så har vi faktiskt tagit en Uber överallt, även om det bara är typ 200 meter. I gengäld så kostar det nästan ingenting att åka taxi här alltså. Och Uber just har visat sig hittills i alla fall varit väldigt tryggt och bra. Alltså, de chaufförerna är liksom välordnade, det är fina bilar, de har AC. Det är liksom, och de kommer fort dessutom. Alltså vad har vi betalat? $5 för att ta oss 20 minuter till ett stort shoppingcenter. Det är liksom de summorna. En gång så satt vi fast i trafiken i 1 timme och en kvart och betalade $12. Så att liksom det är inte mycket pengar. Men vi har också lärt oss då på grund av med trafiken att vid 3:30 så ska man inte vara ute och åka. Det finns vissa spelregler som man läser till att följa. Ja. Ja, nu har vi kommit fram till Albrook Mall som är ett stort shoppingcenter. Vi tog först en Uber till en båtbutik. Och sen så var det ganska nära på kartan att gå till en annan båtbutik, så vi tänkte att vi går. Oskar, vad tyckte du om området vi gick i? Väldigt läskigt och äckligt. Ja, det var nog kanske enda gången vi går. Så nu tar vi en Uber, det kostar $2 att ta sig hit, så att det är inga avstånd, det kostar ingenting. Så det känns väl säkrare att åka med en Uber. Så nu ska vi gå runt. Oskar behöver underkläder. Vi ska handla lite mat och vi har lite saker på listan som vi ska avklara. Äta lunch också ska vi göra. Så vi får gå in och kika. Här tror jag vi trillar i varje fall. Nu kör vi. Här verkar de ha kläder. Ja.
Men den här båttillbehörsbutiken då som vi var i det här lite jobbiga området, de hade i alla fall de sakerna vi behövde. Så de här 7 meter långa stålrören, aluminiumrör, ja, kabel och även dieseldunkar, för vi behöver mer diesel har vi insett, för våran tank är 240 liter, sen har vi haft 4 extra dunkar på 22 liter var ungefär, och sen så har vi nu köpt 6 dunkar till då. Men de här långa rören är ju ingenting man kanske tar på en Uber tillbaks till marinan, så vi frågade om vi kunde få det levererat. Och vi kände också att installera det när vi ligger på svaj, där det är ganska rulligt och gungigt, är kanske inte den bästa säkerheten för det att vara högt upp i masten. 20 meter ovanför havet så gör våran båt, man kastas ganska många meter fram och tillbaka, så även när man ligger helt still så är det en utmaning att få det här systemet på plats nu. Så vi gick in i marinan för att dels kunna ta emot leveransen och dels kunna installera. Men vi gillar inte riktigt att vara i marina, för det är otroligt varmt. Ja. Och man får aldrig vinden in från rätt håll, så vi får liksom inget flöde i båten av vind. Och vi är vana med från Karibien 28-30 grader, vilket är varmt. Men här har det varit 34-35, vilket är sjukt varmt. 3-4-5 grader varmare än något sånt, och det gör skillnad på en gång. Igår hade vi faktiskt en arbetsdag, då var det bara 30 grader och mulet och liksom så här, ja. Fläktade mörkt. lite. Och vi kände ju, alltså då var vi så här, woho, nu kör vi! Medan är det 33 så är vi helt slut. Men vi hade varmt i marinan när vi pillade med det här, så vi var rätt slut efter de dagarna. Men vad skönt att få det installerat och klart. Men sen åkte vi iväg då till Taboga för att få lite återhämtning och lite bad. Och det var ju ganska länge sedan vi var på en strand, inser vi, för vi har ju bara varit på genomfart på väg någonstans de senaste månaden egentligen. Så vi har skalat av här en härva med trådar som ska få peka lite halvt rakt upp sådär, liksom så, typ. Och sen har vi en stoppplugg här av vulkaniserande tejp och så en massa kabel i aluminiumrör helt enkelt. Imorgon ska det upp i masten, sättas fast. Sista dagen i marinan då? Ja, vi hoppas ju verkligen det. Jag ska upp i masten snart och sätta upp det här schabraket, så vi förhoppningsvis bättrar på vårt åskskydd lite granna. Men det är mycket att tänka på och man vill egentligen bara åka upp och ner en gång, så det måste bli rätt från början. Ja, det är rätt hett här i marinan. Vi har legat här nu 2 nätter och det är ju svårt att få in vind. Nu blåser det lite faktiskt, så det är skönt, och det är också lite mulet, så det är också en perfekt dag att gå upp i masten och jobba lite. Men vi ser fram emot att efter det här, klockan 12, ge oss ut härifrån och lägga oss på svaj, andas lite, kanske packa undan det sista. Vi har ju handlat en hel del, så det ser det är mat överallt. Sen ska vi nog ta oss till någon strand och bada lite och njuta och samla energin igen inför nästa stora etapp över Stilla havet. Men idag blir det först och främst nu att skicka upp Niklas i masten. Så jag behöver skjutmåttet också. Har vi problem? Ja, vi har alltid problem. Det är vårt nya ord. Det är signum. Jag kan hämta skjutmåttet till dig. Men när jag satte fast överslaget så och hängde vi allting då i sladden, alltså i elkabeln, och den gled igenom, även fast jag hade tejpat den, tyckte jag, ganska bra, så höll det inte. Så det var vi hade gjort en plugg i toppen, men den drog sig själv igenom, så att, av egen tyngden. Så nu hänger kabeln här. Ja, den är på väg ur rör nummer 2 där uppe, så jag måste skynda mig och få fast dem så här, så vi har någonting. Så den sitter. Vad har du skjutmåttet om jag ska gå och hämta det? I verktygslådan. Okej. Ja, jag vet. Blir det bra, tror du? Hoppas det. Ja. Annars får vi flytta på inredningen helt enkelt. Ja. Men gör stora hålet ur. Nu har vi provat med ett litet borrhål så. Ja, nej, men det känns väl bra det här. Vi närmar oss ett steg i taget. Vi är färdiga i masttoppen nu och nu går vi igenom däck här.
Men det var lite tjockare än jag hade tänkt mig och vi ville försöka hålla oss nära den här väggen så vi kommer rakt ner till kölbulten som är där nere. Så ska vi försöka koppla på våran elkabel där nere. Med någon krokodilklämma tänkte jag. Så det är varmt och svetten rinner. Men det vore väldigt skönt att bli klar, så nu kör vi. Ja, nu är det dags för lite eftermiddagskaffe, men när det är så här varmt så räcker det inte med bara kaffe utan vi gör lite lemonad också. Det tycker ni om, va? Robot överhettad. Ja, när roboten är överhettad så behöver han lemonad. Ja. Eller fläkt. Ja, fläktarna går också på högvarv här för att få livet att fungera. Men lemonad är ganska trevligt också. Så att nu ska vi fylla på energin så att vi orkar fortsätta jobba här. Och hinna slutföra alla våra projekt och den listan som på ett sätt känns som att den blir längre och längre. Men den blir väl inte det, men det känns lite motigt ibland och som sagt varmt. Återställning pågår så vi kan sova här i natt. Det vore ju nice om det gick. Men vi har nu takskivorna som ska dit och sen har vi fått dit den här ledaren ända ner till kölbultarna. Ja, nu kan vi pusta ut. Ska börja ta lite middag. Ja, det var det också. Men jag har förberett så gott det går. Ja. Det börjar bli mörkt. Ja, precis. Ja, så ett par dagars jobb, men det man gör det får man behålla. I alla fall oftast. När inte hela kabelharangen ramlar ner från masten. Ja, det har vi varit med om nu också. Mm. Vi kom precis ut tillbaks igen från La Playitas Marina. Och där har vi tillbringat 3 dygn i ett varmt inferno. Fullt sysselsatta med att installera våra nya åskledare. Och det passar ju ganska bra då att det började tokåska och regna och blixtra här alldeles precis bredvid. Vi har ju satt upp en sköldad åskledare eftersom att det som förstör elektroniken i båten är ju typiskt sett kanske magnetfältet som skapas runt strömmen som är alltså själva blixten. Och då är tanken då att den här strömmen passerar i ett elektromagnetiskt avsköldat aluminiumrör då, där den här kopparkabeln så att säga löper på insidan om. Från masttoppen hela vägen längs masten, genom däck ner till kölen där den är kopplad till en av kölbultarna då. Så jag måste säga att det här kändes ju jätteskönt att veta att vi har fått det på plats och att allting faktiskt blev färdigt. För ett tag så var vi lite frestade på att kasta loss igår eftermiddag istället. Innan vi var klara, och saker har ju tendens att inte bli klara om man lämnar dem halvfärdiga. Så nu kan vi sitta här och koncentrera oss på att njuta istället kanske av åskvädret och känna att vi är säkra, och det känns väldigt bra måste jag säga. Annars är ju åskväder och blixtnedslag i båten eller nära båten någonting som är rätt jobbigt för de som är på sjön. Vi har en väldigt lång och hög mast som är en bra ledare, men våran båt är ju en produktionsbåt. Det fanns inget som helst åskskydd installerat när vi köpte den, och nu har vi äntligen åtgärdat det och det känns fantastiskt. Åska är ju en av de få sakerna som verkligen kan förstöra en båt så att det blir riktigt dyrt och jobbigt och bökigt. Plus att det kan vara farligt då för oss som är ombord om vi får ett nedslag. Det kan till och med leda till att båten sjunker om blixten tar vägen genom skrovet på vägen ner. Då kan skrovet så att säga explodera om det finns vatten i det. Då blir det blixtförångning och så blir det ett stort hål helt enkelt i skrovet efter det. Och då går det rätt fort att sjunka. Så summa summarum så har vi gjort ett jättesteg i vårt säkerhetsarbete med åskskydd. Och det är ju också en sak som kanske inte många båtägare tänker på. Just hur viktigt det är att skydda båten mot åska. Och att man kanske inte heller tänker på just att man kan använda
en avskärmad, sköldad åskledare. Så vi hoppas väl att vi kanske kan så ett frö någonstans hos er som tittar och installera på era egna båtar där hemma. Så efter de här dagarna i marinan så åkte vi ut och la oss på svaj utanför marinan och återhämtade oss lite. Men sen så bestämde vi oss för att ta en liten semester bort mot Taboga. Som är en ö bara någon 7 sjömil bort, så en timme drygt. Mm. Det var en fin ö. Som sagt, det är en 7-8 sjömil genom en stor ankringszon för fraktfartyg alltså. Och det här är en ganska spektakulär syn som man som vanlig människa aldrig behöver stöta på. Världens, ska vi säga, samlade transportflotta på något sätt som ligger och väntar på att få passera kanalen. Och man förstår ju vilken industri det är, alltså hur mycket fartyg som går i trafik. Verkligen. Men det är skönt att komma ut och bada och sola och leka på stranden, för det var faktiskt ganska länge sedan vi var på en strand. Det var ju Martinique senast, en månad sedan ungefär. Ja. Sen dess har vi varit på språng på väg någonstans. Så det var skönt att landa och bara ta vara på varandra och också fira din födelsedag. Mm. Vi hade tänkt att fira den ute på Taboga, men det visade sig vara ganska rulligt där också. Och att komma tillbaka sent på kvällen när det är mörkt blir ju liksom en säkerhetsrisk att få ombord alla när det liksom är höga vågor och sjö. Så att vi bestämde oss för att åka tillbaka hit till Panama City och gå på vår favoritrestaurang istället. Så jag tror du var nöjd med det. Ja, men det var jag absolut. Vi kan väl börja med att säga det att i den viken som vi låg utanför Marina Las Playitas så rullade det på grund av färjetrafik, alltså båtar som kör in och ut i princip hela tiden. Men det kan ju ändå avta liksom då och då. Så det var ju liksom ena sidan. Men sen när vi kom ut till Taboga, då var det istället vindvågor. Och de kommer ju konstant då, speciellt på kvällen. Och därför så var det extra farligt när man ska försöka hissa upp jollen och sådär. För att allting hivar 1 meter ungefär upp och ner. Så man slår sönder saker, våran dävert och sådär. Nu har vi hittat in till andra sidan av Las Playitas. Bredvid Flamenco Marina på andra sidan. Mm. Och här är det betydligt lugnare och det är bara då och då som det kommer någon svallvåg. Så 3:e gången gillt, 3:e ankar istället, kanske här vi stannar. Ja, dock så är det inte så smidigt att placera jollen här, så när vi väl ska göra slutprovisioneringen så tror jag vi åker tillbaka till Las Playitas. För där har vi jollen på ett säkrare sätt. Ja, så att ingenstans är det perfekt, men här där vi nu kan man göra lite båtjobb, vi ligger still. Entusiasmen för att ta fram verktygslådor och börja rota runt, den minskar markant om vi rullar och inte liksom får någon ro. Så det här är perfekt för att jobba med båten, och andra stället är perfekt för att gå i land och ta en Uber. 1, 2, 3. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Niklas pappa, han lever. Hurra, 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 hurra! Kramkalas! Vill du ha en Lumens armband, pappa? Självklart. Okej, då så du får det av oss här. Vi har gjort 2 stycken Lumens armband till dig. Oj, vad fina. Tack så mycket. Vad gulligt. Från alla oss. Vad är det för en dag? Vad är det för en dag? Det är ingen vanlig dag, för det är Niklas födelsedag. Hurra, hurra, hurra. Vad har du valt för någonting idag då? Köttbuffé. Vilken surprise! Ja. Brasiliansk baby. Men det verkar gå hem hos de flesta av resten av familjen också. Så att, Är ni taggade, Oskar och Nils? Ja! Jag har tittat
De har till och med grillat ananas med kanel. Ja. Har du gått in på efterrätten redan? Ja. Nej. Nu kommer det kött. Skål! Skål! Vad är det då? Bacon. Okej, Anna. Anna. Gracias. Vill du ha Nils? Ja, okej. Nu, skål på er! Skål. Vi tar en skål här på den här sidan. Skål! Skål! Skål. Har vi ett nöjt födelsedagsbarn? Det kan vi ju lugnt säga. Pappa nu i alla fall. Fin födelsedag. Det var ingen helado, men annars så. Det finns en morgondag också. Inte morgondag. Är du nöjd, Nils? Ja. Jag är också nöjd. Ja, ska det vara roligt nu då? Är det efterfest? Har du hittat efterrätt? Vad har du plockat på dig då? Räkor och vattenmelon. Är det Nils special? Nej. Vad var det för smak på räkorna då? Jättebra. Var inte du mätt nyss? Jo. Jag är med. Hur många magar har du? 4. Ja, som en ko ja. Mamma, jag kan ta 2 mer ananas. Kommer efterrätten. Ananas med kanel. Har blivit en favorit. Här på dörren har vi vår att göra-lista. Den är ganska lång. Och Niklas har tagit fram verktygsbordet. Här var en säng. Allt det äger du har. Vad står på listan idag då? Vad ska du slutföra? Vi ska dra en ny tjock kabel. Det är från vår kopplingspunkt vid kyl och frys där. För att ha en stabil elkälla till bärbara datorer och sånt där. Så vi ska installera en ny sån här cigarettändar liksom uttag då. Det är liksom det som vi har ombord som eluttag kan man säga, som går på 12 volt då. Och den behöver kunna klara av 140 watt eller någonting. De nya, alltså såna här cigarettändar USB-laddarna som vi köpte var på 100 eller till och med 170 watt. Alltså det är ganska mycket, så och på 12 volt speciellt. Så då behöver man ha grova elkablar, ordentliga saker. Det här är 10 kvadrat. Tyvärr är det så på 12 volt. Sen ska vi ta oss upp på däck och använda de här nyinköpta ordentliga skruvarna för att göra en till fästram kan vi säga till våra dieseldunkar som vi ska ha där uppe. Våra reservdunkar, alltså med drivmedel. Så det ska vi göra också. Och sen får vi se om det finns någon tid kvar. Vi har en stycken ventilator för däckslucka att installera så att våran watermaker och de grejerna fram i garaget här får lite svalare när de jobbar och så, och alltså bättre temperatur. Och man måste kunna stänga den här då uppenbarligen när man är på havet, men när man är så här i Ankarvik så är det bra om man kan ha den öppen och att det får vädra lite grann, så blir det bättre miljö där inne. Slipper saker gå sönder, för det kan bli för nog säkert åtminstone 50 grader där inne. Och då får man inte köra våran watermaker, det är ju ett ganska stort problem. Ja, den la jag av bara mitt i alltihopa här igår av någon konstig anledning, så att man får vara försiktig med prylarna. Ja, men exakt. Så vi vet ju inte riktigt vad det beror på, och här har vi också lite varierande salthalt, så det kan hända att det blir någon tryckvariation som är... Så vi får väl se om det återkommer, de problemen med att watermakern bara helt plötsligt stänger av sig själv utan att säga till.
Vad har vi med på att göra listan då? Vi ska sätta en massa nyinköpt fluorkarbonlina på våra fiskedrag. Så att inte fisken biter av den så lätt då. De som är på de här linorna från början, själva tafslinan kan man säga. Den är ungefär ett par meter lång liksom. Men den är lite klen, lite dålig. Den har de vassa tänder fiskarna då, som de fiskarna vi gillar har ju vassa tänder. Då måste man byta ut dem. Ja, jag tror du är bara att köra för som sagt, Hela dagen är rädd. listan är lång. Vi ser hur många post-it-lappar vi kan plocka bort, men några blir det kanske i alla fall. Kör hårt älskling. Tack, nu kör vi så det ryker. Får du fin hjälp? Det brukar jag få, va? Jag brukar alltid erbjuda dig. Så det är toppen. Vad ska du hjälpa till med då Erik, eller roboten? Vet inte. Vad ska det vara här i då? Vet inte. Ska det måhända vara en sån där? Ja, skulle tro det. Skulle tro det. Då kan ju byggroboten få stoppa i den sen då. Han. Nu ska vi ta en välförtjänt paus och äta lite glass. Det ska bli gott. Vanlig choklad. Pappa, det där bruna mamma. Det där bruna smakar som att det var Är det gott? någonting som... Välförtjänt glasspaus. Efter allt jobb vi har gjort på båten. Och allt lek ni har lekt. Vad tog ni för smaker då? Pistas och choklad och jordgubb. Jordgubb? Jordgubb. Det var jordgubb. Och något okänt. Ja, något okänt. Ja, spännande. Så som sagt, igår så betade vi av lite av vår att göra-lista. Den är ju rätt så lång. Och idag så upptäckte vi nya saker som fylls på den här listan. Så att det är ju också... Vi kämpar mot den här listan. Vi hade besök av fladdermöss. Så att vi behöver städa lite av det efter dem idag. Och sen så upptäckte vi att en av våra solpaneler inte tar in någonting. Den funkar inte. Nej, precis. Och vi märkte väl egentligen att vi inte riktigt laddar så som vi borde. Och det kanske skiljer lite grann, men det är liksom, vi är precis på gränsen kan man säga till att vi har så mycket elström som vi behöver in i batterierna då. Och då började jag mäta och då visade det sig att en av solpanelerna inte gav någon ström alltså. Så det sitter ganska högt upp på att göra listan nu skulle jag säga. Så vi har att göra. Vi fortsätter väl att beta av och väntar på autopiloten att den ska komma. Hoppas att den kommer nästa vecka så att vi kan göra oss redo och ge oss iväg. Känns det bra? Det känns nog pirrigt faktiskt i första hand, men det känns bra. Vi har fått gott om tid nu att så att säga känna efter både på saker att göra och att komma i stämning så att säga. Så det känns bra, det tycker jag. Vi är taggade nu. Vi vill avsluta med att tacka alla er som tittar på våra videos. Enligt statistiken så kan jag se att 60% av er som tittar inte prenumererar på oss. Så att till er så får ni hemskt gärna trycka på den här prenumerationsknappen. Det kostar ingenting att prenumerera. Och det hjälper oss att sprida videon och fortsätta göra videos som ni kan titta på och följa med oss på vårt äventyr. Sen får ni hemskt gärna kommentera. Var det någonting ni gillade specifikt i det här avsnittet? Eller är det någonting ni undrar över? Så skriv en kommentar så svarar vi. Kommentarer hjälper oss också och vi hoppas att ni vill hjälpa oss. Nästa avsnitt som kommer då om en vecka på söndag klockan 18. Vi får se om vi är kvar här i Panama City då eller om vi har gett oss iväg. Så det får väl bli kanske sista förberedelserna eller liksom första dagarna ute till havs.
Spännande blir det i alla fall, tror jag. Ja, men det blir det, absolut. Vi hoppas ju att leveransen här som vi väntar på, autopiloten i första hand, faktiskt kommer som utlovat. Vi har ingen aning, vi har haft blandad liksom, lycka med att beställa saker. Håll tummarna för att leveransen kommer i tid och att vi kommer iväg, så hörs och syns vi. Hej Hej då! då!